gick frieriet till? Ja, nej, men jag vill ju överraska henne, så jag har hela tiden sagt att vi tar det här efter bebisen. Så jag har levt och planterat där så länge jag kunnat. Och vi tog in på hotell i fredags och där friade jag helt enkelt ganska, vad ska man säga, lugnt och enkelt. På knä? Ja. Jag övade också. Ja. Det var en väldigt fin ring som gnistrar också. Tack så mycket. Men har du någon ring också där? Jajamensan. Oj. Den var väldigt glittrig. Ja, Simon känner mig så att det blev en blingig.